Välkommen tillbaka till Vardagspuls och välkommen till Anna Haag och Emil Jönsson. Skidåkarparet kan man väl kalla er för. Nu är det, snart en säsong som är igång, en tävlingssäsong. Men det har börjat lite, vi vet att du har varit sjuk nyligen, ett virus. Vad var det för någonting som drabbades av? Ja, men man är ju som så... Som skidåkare lite så här, väldigt, man känner sin kropp väldigt, väldigt väl. Så bara om det fattas en ynka liten del så blir det så här, men då kan man ju inte träna. Och det som jag hade var ju liksom, hade jag haft ett vanligt liv hade jag inte brytt mig ett jota. Jag hade nog till och med kunnat träna. Men när man har, liksom när man är på den här nivån och man känner sin kropp så väl och vet att om jag tränar nu så sänker jag mig själv. Så då får man liksom ta det med ro. Vi mår ju som bäst när vi får träna, det är ju bara så. Så då blir man lite frustrerad. Men det var lite skönt att vila också, tyckte jag. Ja, man har ju en grundpanik. Man har alltid en grundpanik liksom, där ja. Det känns hundra. Liksom man önskar ju varje gång man har varit förkyld. För det blir alla. Mm. Och vi blir ju som Anna sa. Vi blir liksom noggrann med det här. Bara lite grann. Lite täppt. Liksom man lyssnar på varje tecken. Och då, man skulle önska att man var mer cool och bara yes, en vecka semester. Liksom. Ja. Men är det osäkerheten på hur lång den vilan då blir? Ja. Tänk, nu missar man träning, nu måste jag komma igång. Nu måste jag, liksom, hur många dagar blir det? Och så börjar man räkna timmar. Och så liksom. Som man absolut inte ska göra den situationen. Ja. Nej, men det kan ju gå illa. Och det vet ju också med dig och din kollaps i senast. Mm, ja, exakt. Vad var det som hände där egentligen? Hade du känt då innan att det var... Alltså det är ju som elitidrotten på något sätt. Men det var ju, nu hade vi byggt upp inför den viktigaste tävling vi hade förra året. Det var ju ett hemma-VM i Falun. Mm. Och så var det sista dagarna innan hade vi en tävling. Och då gick en muskel sönder på benet. Liksom. Jag halkade till och så slet jag av en muskel och så var det ingen VM. Jag kunde inte starta liksom, en sån här jättedröm man har haft. Och så får man inte ens vara med. Ja, vi ska ta och lyssna hur det lät då när det här händer. Det kan gå, det har jag haft med mig det hela tiden. Så egentligen är det först nu när jag kommer in här till er och säger att det kommer inte gå. Då blir det en sanning och det blir en sanning för mig själv också. Så att frågan är hur jag kommer må när jag går stegen tillbaka till hotellet. Liksom. Alltså vad känner man i det läget och hur tar man sig vidare? Alltså som skadan var, då var jag helt klar. Det är ju 5 dagar till VM, det är klart jag kör. Alltså jag var inte orolig en sekund. Det är någonting. Ja, men det kommer lösa sig. Man sätter väl en tejp och så. Hoppet kallas det. Ja, men någonstans. Ja, det är klart det går. Så att det var faktiskt där vi såg bilderna när jag stod på presskonferensen. Och jag sa, jag kommer inte åka. Det var liksom först då var det nästan känslosam då. Det var liksom, då var första gången sanningen var. Kom. Och då var det där läget. Vad ska man göra? Ska man, som jag sa innan, ska man lägga sig i fosterställning och liksom bryta ihop eller ska man liksom känna att göra något åt det? Och vad är det då som får er att liksom resa? För ni får ju de här förkylningar och bakslag ibland. Och vi ser ju mest när ni är framåt och att ni tränar hela tiden. Vad är det som får er att komma igen? Men alltså, både jag och Emil liksom blev inte det VM:et man hade drömt om. Och innan säsong så tänkte man, men vad händer om vi missar VM? Liksom, vad händer om vi inte får stå där och vara så förberedda som vi vill? Åh gud vad hemskt. Och sen så när det hade gått någon vecka efter VM så bara, här står vi. Vi klarar det här liksom. Det var liksom, visst att skidorna är en väldigt stor del i våra liv, men man får lite perspektiv. Det var en del av våra liv, men vi var ju hur bra som helst annars liksom. Så man måste sätta det lite i relation till andra saker. Och sen är det ju så, det här är det bästa vi vet. Vi älskar att tävla, vi älskar att träna. Och hade vi inte gjort det så hade vi inte hållit på med det. Det blir ju glädjen. Mm. Alltså som bara, det här, vi tycker det är så det kul. Det är det här. Som får oss andra att gråta också. För det finns ju ingenting som är så häftigt som att se just sådana här bilder. Allt arbete som ligger bakom. När ni sätter upp nya mål, hur har ni nu inför den här säsongen? Vad är de stora målen som ni har uppsatt nu? Det här är ett mästerskapsfritt år, vilket gör att man vågar prova lite nya saker och man vågar kanske spänna bågen ännu lite extra för att se. Vi drivs ju hela tiden av att se hur bra vi kan bli, hur långt kan vi nå. För mig kommer Tour de Ski vara det stora målet, men samtidigt så vill man ju prova på saker för att se och lära sig inför de kommande säsongerna när det är mästerskap. Mm. Men Touren är det stora för mig. Mm. Vi lever ju de här, alltså som idrottare vi, så lever vi i en OS-cykel. Vi lever ju 4 års. Liksom, det är då vi ska vara bra, var fjärde år en viss dag. Liksom. Och då bygger man upp, som nu så är vi ett år där vi inte har någon sån där stor tävling i mästerskap. Och då blir det att
det blir ett lite testår som jag har gjort om jättemycket i min träning med tanke på skadan. Vi såg och lite annorlunda och vi har båda testat nya saker idag för att göra det om ett år, om två år när det kommer OS igen. Och men det coola då man tänker mig också på att nu, jag läste att du Anna hade sagt så här, men nu tränar jag hårdare än någonsin för att testa. Medan man annars kanske tror att då kanske man inte behöver träna lika hårt för det är så lång tid kvar. Men nu, du tränar extra hårt nu. Ja, men det är ju, alltså träning är ju nedbrytande, så är det ju bara. Och för att du ska bli i form så måste du vila. Men för att du ska höja dig ett snäpp så måste du träna hårdare liksom för att utmana kroppen. Och inför ett mästerskap så kanske man inte vågar prova på så himla mycket saker för man vet ju inte utfallet. Det kan ju bli det kan ju bli succé, men det kan ju också bli åt andra hållet. Så man måste liksom man tar liksom chansen när det inte handlar om medaljer. Men tränar ni mycket ihop? Ja. För vi såg bilden, ni har ju hemmagym och lägger ni upp det och träningen tillsammans? Alltså, vi tränar mycket, väldigt mycket tillsammans, det gör vi. I morse var vi ju också i gymmet, men då turas vi om i varsin del liksom och sådär. Vi slogs inte. Nej, exakt. Det är sådär. Båda vill ha fokus på sitt. Liksom. Men annars lugnare, längre pass. Vi tränar mycket timmar tillsammans. Liksom. Men ni gör ju väldigt, ni har ju liksom, dels lever ni ihop och ni tränar ihop. Och sen är det också stort engagemang för vad det gäller flyktingar och barn. Ni har bestämt er för att skänka en del av era prispengar framöver. Vad var det som fick er att bestämma för det? Det får du svara för. Det är väl, jag vet inte riktigt. Först har vi haft mycket med ungdomar och gjort läger och allt möjligt för att vi tycker det är kul. Liksom, vi får ju energi av det. Liksom, och sen vart ju hela, det är någon sorts värme som har vuxit fram i hela Sverige liksom, på slutet i år. Det växer starkare just engagemanget i. Framförallt flyktingfrågor och allting. Att det blir, alla vill bidra på något sätt. Det känns som det är lite värme på något sätt. Och då var det väl enkelt det vi kan bidra med liksom, någonstans är att skänka en viss procent av det vi kan köra in i prispengar. Liksom. Och det känns som en väldigt bra grej. Får vi också en morot att liksom jobba för lite mer också. Någonting vi får pressa att vi måste åka bra nu. Liksom. Så att det, jag blir bara imponerad också att ni har den tiden. För ni tränar ju så pass mycket och sen har ni åren i läger för ungdomar att ni har det engagemanget. Hur mycket tid tar det? Men för oss som har hållit på med det här i några år så är det viktigt att också ha ett annat ben att stå på än bara liksom det som handlar om prestation. Och då menar jag, det vi kan ge tillbaka är ju just vårt engagemang till barn och ungdomar för att fler ska få uppleva det vi har gjort genom åren. Vi har fått otroligt mycket av idrotten. Så att det ger ju mycket, mycket mer energi än vad det tar. Och sen så är det så att idrotten, eller det vi gör, är ganska själviskt. Alltså det handlar om vad vi gör och vår prestation och sånt där. Och om vi då kan ge någonting tillbaka som kanske påverkar andra människor så gör vi gärna det. Så känns det som att det är någon substans bakom det vi gör på ett sätt. Ja, härligt. Är ni nu, säsongen börjar närma sig. Är det så att ni känner att ni är där ni vill vara inför säsongen, helt träningsmässigt? Ja, sådär, lätt panik. Två veckor kvar. Shit. Det är två veckor kvar. Ja. Är det första då? Ja. Var är första någonstans? Det kommer vara i Bruksvallarna. Det är den första som Sverige. Ja, det är lite varmt nu, så vi hoppas ju på lite vinter. Men så att det är ju alldeles strax drar igång och då är det såklart lite nerver. Hur har träningen gått? Har man skött det ordentligt? Så att men det ska bli hur kul som helst. Ja, äntligen. Ja, det kan vi som tittar på tv och följer också säga äntligen. För det finns ju ingenting som är så härligt att kolla sport och skidåkning på tv. Tack snälla för att ni kom hit.